there. Oh, fuck. Ringer med motorcykeln. Ja, det är så. Det är så. Ja. Någon sköt mig. Han stod vid muren. Ja, han är uppe. Han måste man inte. En knockout. Han vid trädet eller muren? Trädet. Pusha upp lite. Alltså en jävla trähelvete. Han är vid muren igen. Fick en snubbe som satt och rössa. Det var instant kill på honom. Mm, jag fick kill när du dödade honom. Ja, nu kommer fan cirkeln. Han är borta omkring en bil. Du som sköter den? Ja. Jag råkar en till bil. Mm. De hade en del first aid. Vi hade ju motorcykeln där, så. Du har blivit fyra gånger. Ja, det tar jag gärna. Där har du tre energidrycker också. Fyra first aids. Snart det. Plats för det här också. Jag tar gärna lite 762 om du har typ 150-200 kulor. Där har du. Vi ska springa upp bakom dem som är där på kullen. Mm. Det låter som en idé. Cirkeln kommer snart igen. Brott nu med hela cirkeln.
tag på cirkeln. Ja. What? Han dog direkt. Vi ska nog backa och så gå in i cirkeln bara för de måste pusha oss. En knockout. Jag ser ingen här för smoke. Där ser jag. Det springer en till där ju för fan. Nej, jag fick inte det sista. Vi kan se fan inte sätta den. Så där ja. Oh. Nordöst. Oh, den stod bossen där. Sitter rätt nära va? Jajamän. Han är rakt norr från mig. Ännu knockad. Han tänkte samma som dig där. Ja, oh, wow. Han har M24. Tror du kan... Du är som en jävla svin. Oh. De var tre pers. Jo. Nu är det fan tätt med folk där uppe. Egentligen borde jag sitta kvar här. Men jag vill ha det här klart. Kommer resten av barnen ska vara. Fan, alla sitter uppe va? Nu är det bäst om. Okej. Ja, så den cirkeln de får den. Det här är varför det här spelet så gud va? Ja, du behöver bara döda de tre personerna.
Oj, han är där. Nice, en kvar nu bara.